Hästarna är allihopa alla mina älsklingar. Just det. Och det är bara en flickvän. Det måste jag kunna tänka på. Just det. Hela tiden. Just det. Mm. Jag heter Timmy Carl Bertilsson. 1995. Just det. Det är Mercedes-Benz också. Just det. Jo, nu blir det er vardagvideo nu. Ja, just det. Idag är det onsdag, datum 22 andra maj. Just det. Mm. Nu är det typ så att jag... nu blir det nu börjar jag säga att... det vill säga att jag tar det lugnt ikväll idag. Just det. Ja, just det. På torsdag, då ska jag i gymmet då. Just det. Mm. Det är bra. Men, och ett till. Jag ska göra en musikvideo på torsdag också. Det är bra. Mm. Och ett till. Det vill vlogga. Det är... Nu vet jag. Det torsdag ska jag fixa en vlogvideo då. Ja. Just det, om... olika saker det här mitt dröm jag ska göra. Just det. Men det skulle jag vlogga om på i torsdags vlogg video då. Just det. Mm. Jo, det vill säga att du prenumererar min kanal. Just det. Men allt det funkar jättebra. Mm. Och läka studiet till mig. Och skriver kommentera om det andra om min egen kärlek här min låt kärlek drömmar. Ja, och det här ni kan skriva kärlekens ihop par ni vill kan skriva om på till mig och min flickvän du kommer då. Det är bra. Mm. Och ett till. Håll fast också. Kärlek också. Det är bra. Mm. Och ett till. Du skriver om hela livet. Och ett till. Vi är leve också. Det är bra. Kärlekens finns kvar med dig älsklingen. Karin. Ja, det är bra. Och sök på mig Timmys videokanal Sjuki och Sofia. Just det. Mm. Det är bra. Och ett del skriver och kommenterar GT Studio appen också. Ni vill det kan göra. Du är så snäll med mig. Det är bra. Mm. Ja, det är bra. Torsdag. På torsdag. Då ska det vara två. Det ska vara två stycken
två stycken vlogger då. Ja, det är bra. Vi ska vlogga då. Jag ska vlogga om mina andra om mitt dröm. Det ska jag vlogga om. Just det. Vi ses på torsdag. Ja, tja. Och har ni så trevligt onsdags kväll med er allihopa. Ja, tja. Puss. Puss och kram från er allihopa YouTube-vänner. Och puss från kärlek. Älskling Karin, just det. Och ett till, kiss me, just det. Jag har lovat min älskade flickvän Karin, hon är ringdagen och sms-dagen och grupp 1, just det. Det sa vi om, pratar vi om, just det. Ja. Det är grupp och grupp 2, det skriver om, men du bara skriva skit av Kalle och Martin Dappara. Just det, bara så. Du bara snacka skit om dem. Ja, det är bra. Det känns okej för det. Det är bra. För mig. Ja, det är bra. Tja och ha ni så kul med er allihopa.